Häråt. Ner genom buskarna här borta. Får se. Där borta på andra sidan. Gör du någon? Försök där borta. Får du se. Jag kommer. Jag ser ingenting. Kika bort i snåret borta. Jag försöker in här. Det är borta här. Skjut. Jag har inga skott i bössan. Va? Har inga skott i bössan? Snabbare på då. Lägg in. Han sitter ju bra där bort. Snabbare på då. Där stack han! Det fick jag. Det är synd att man satt så bra då. Jag trodde det skulle smälla. Runt här nu. Hur åker hem? Ja, det är synd. Ofriden har lägrat sig över rävarnas ö. Ön där generationer av klipska rävungar för första gången sett dagens strilande ljus genom grytöppningen. Förr om åren har rävungarna här alltid fått leka i fred för människan. Här fanns bara fiskaren och hans son som morgon och kväll kom roende förbi för att vittja gäddryscherna. De vilade på årorna och kisade upp mot strandrinken för att kanske få se en skymt av de ulliga krabaterna. Nu är fiskaren i en annan värld och sonen har flyttat till stan. Det blev bara en unge under stenblocket i år. Grytöppningen ligger gapande tom och mellan rottrådarna har spindeln satt sitt fångstnät. Rävhonan har varit borta från ön i flera dagar. Vart har hon tagit vägen? Under tiden hände det sig att den lilla rävmagen kändes så tom och musen under stenen vid sjön var så fet. Människorna ute på fjärden såg hans röda päls i strandrågen och så kom de i land. Den skyddande skogen är inte så trygg längre och frun växer i den lilla rävkroppen. Bort från ön med de jäckande ljuden. Ön med oro i marken och med faran lurande bakom varje stam. Vid södra udden är ingen räv välkommen. Där ligger vigghonan på sitt rede och tärnornas ungar har redan krupit ur äggen. Lockad av oväsendet samlas vitfågeln för att göra gemensam sak mot inkräktaren. Rävungen kom ur askan i elden och nu existerar för honom bara tanken på flykt undan förföljare. Bort från ön med de skrikande fåglarna. Vem vet, kanske finns det en lugnare plats någonstans dit människorna inte kommer. Där måsarna inte är så argsinta och mössen är stora och feta. En plats där en räv kan smälta maten i lugn och ro och där fåglarna inte kan flyga.
De plirande rävögonen riktar in sig på närmaste skär. Där verkar lugnt. Men aj, måsarna kommer farande. Kanske är det nästa skär som är lycksalighetens ö. Eller är det ön bakom nästa holme som är så rik på möss och feta, härligt slämmiga maskar. Med oron för människan bakom den sökande blicken verkar varje skär så litet. Ingen trygghet finns bland de kala klipporna. Inte ett skrymsle där en räv kan slinka undan. Här var riktigt trivsamt. Och vad det killar skönt i näsborrarna. En välkänd doft sveper fram längs strandkanten. Det vattnas i munnen. Det är som om doften gjorde magen tom. Jag är riktigt hungrig. Nej, men titta. En läcker bit. Försiktigt. Försiktigt. Runt holmen. Och bakifrån är bäst. Inte en fjäder får gå förlorad. Vad är det? Så underligt det sticker i näsan. Så konstigt djur. Men ändå inte djur. Nej, och fasa. En tvåbening. Han låg där och lurade. Väntade han på den smaskiga kycklingen? Eller var det kanske på en liten räv? Bort från skäret med tvåbeningen och de främmande dofterna. Bort till en plats med skyddande grönska. Där en rävs röda päls inte kan ses, bara anas. Där inga hesa skrik ekar och de tvåbenta varelser aldrig kan komma. Så
så flyr rävungen undan den farliga tvåbeningen med den onda blicken och de hemska ljuden. Framför honom ligger skogsholmen, lockande med sin skyddande terräng. Rävarnas ö. Hemmaön. Det djupa mörkret mellan tallarna verkar så inbjudande. En ö för rävar.